Det ser bra ut, Einar. Ja, tack. Du är nöjd? Ja, visst. Det är jag. Super. Yes. Så vad ska vi göra nu, Claes? Nu ska vi köra ut frigolit. Vad tar du vägen? Hoppas inte på framför. Ja. Sakta nu. Har du kommit in? Höger. Upp lite. Lite mer höger. Ja, ja. Ja, ska du ta efter nu? Ja. Ja, det är ju formen kvar, ja. Jag tar den också då. Känna. Så nu var sista inne. Det blev rätt så bra. Vi bara vänta på armering också. Vågar inte lägga ut något för en armering. Damerna först. Precis. Och du ska ju jag först. Det är skönhet först. Så. Det blir drönare med eltryck istället för drönare, eller vad blir det? Så. Här är våran drönare här för varför köpa en drönare här när man kan ha när man har eltryck. Så är det bara att sätta den på här. Så blir det riktigt bra. Nu går vi upp och sätter upp linjerna. Så vad ska jag göra nu, Claes? Det finns nog många lösningar på detta, men vi ska sätta fast linan för att få formen. Så då tänkte jag att jag borrar där. Jag vet inte, det finns säkert bättre sätt eller sämre sätt. Men det här är ett av dem i alla fall. Vad tror du, Einar? Det blir nog bra.
Det här är ju inte jättenoga höjdmässigt utan det är ju mera bredden på formen sen. Repet ligger ju lite ovanför, eller snöret ligger ju lite ovanför formen så att... Och nu har vi 3 duktiga killar här uppe som håller på med formen. De ska fixa till och lite sånt. Det här kommer bli riktigt bra.
Är det ledighetskommittén idag? Ja, måste ju se till så att du och Einar jobbar. Ja, vad har du att säga om det, Einar? Nej, skitsnack. Men det är ju gott. Ja, det klarar man med. Det blir svårt för den att åka ut nu med... Vi kan lägga på lite till sen innan de ska gjuta. Mm. Men nu när de ska gå och pilla och hålla på Ja, visst. så blir det bra. Så nu har vi dratt lite golvvärme. Så nu är det bara lite armering och sen gjuta. Hoppas så kommer ni ju se hur stort det kommer bli. Och här är ju en del utav armeringen. Och där borta i gräset bredvid stativet ligger matta. Det här kommer nog bli riktigt bra. Så nu har de fått gjort en del. Så att vi ska armering här och satt in i väggen och även i den fyrkanten där har de lagt. Så de har ju kommit en liten bit där. Tjena Einar. Tjena, undrar du vad vi gör eller? Ja, jag undrar vad vi gör. Ja, vi gör en form. Eftersom väggarna är nedsänkta så är vi en form för där fönstren ska vara. Eftersom fönstren inte är nedsänkta. Ja, men vi fortsätter väl med det då. Ja, vi gör det.
Så nu håller du på att ta bort pallarna och lägga upp lite grus på utsida och det. Så här ser det ut. Nu är det nu inte mycket kvar tror jag. Nu är det bara gjutning kvar som jag vet om. Det kanske är något mer. Nu ser det är den foten som ligger där borta. Det är den och den på plats. Men sen är det inte så mycket. Och sen är det nog bara gjutning kvar tror jag. Sen är det väggarna och det.